Baba. Ja. Kan jag prata med dig lite? Nej, jag dansar. Men snälla bara, hur mår du, baba? Det är bra. Du då? Ja, det är bra, men kan jag fråga dig om jag får en cykel? En vad? En cykel, snälla. En cykel? Snälla baba. Vad ska du göra med cykel? Jag vill cykla här ute lite, bara på gatan. Cykla, gå ut, ta cykel. Stick! Skit! Stick! Var ska du, Avery? Jag ska gå ut, baba. Du sa åt mig att jag ska gå och hämta cykel ute. Gå och hämta cykel. Okej, okay, baba. Skynda, gå. Okej, okay, baba. Jävla baba. Vad säger du? Tvi! Stick! Stick! Hallå? Ja, tjena Femi. Du, jag måste be om en tjänst. Skulle du kunna hjälpa mig? Vi ska gå ut och hämta en cykel. Okej, jag kommer nu. Jalla, hej då. Tjena Femi. Tjena Gabi. Annars? Jo, det är bra. Du, måste hjälpa mig med en tjänst nu. Ja, visst. Min pappa sa att vi måste gå ut och hämta en cykel. Ska vi fixa igen? Ja. Okej, okay, hallå. Ja, visst. Ja. Your voice on the line. Dahan! Dahan! What up? What up?